Ja, då ska vi se. Vi har ju pratat lite om olika knivmodeller och vad de är till för, vad de har för användningsområden. Jag tänkte att vi skulle titta lite på det som är skillnaden mellan Japanese style och Western style som man benämner två typer av knivar. Japanese style är då som det låter på namnet en traditionell japansk kniv. Och den största skillnaden på den och Western style knivar är att Japanese style eller traditional style är enkelslipade blad. Och om jag tar upp den här till exempel så är det en Usuba. Och om vi tittar lite på den så är den väldigt tjock i ryggen. Den har en lång egg på ena sidan och ingen slipning på baksidan. Den är alltså formad som en hyvel och den är skapad för att skära väldigt, väldigt tunt. Om man skulle stå inför valet att skära någonting tunt och ha yxan eller hyveln som redskap att skära med så tror jag de flesta hade varit med på att välja hyveln. Traditional style, alltså Japanese style knivar som till exempel Usuban är gjorda för att skära väldigt, väldigt tunt och har en lång, lång egg på ena sidan ifrån en linje här som heter Shinogi så faller den hela vägen ner till skärpa då. Ett motsvarande blad skulle vara i Western style Nakiri som också det är en grönsakskniv på samma sätt som Usuban. Den är däremot mycket, mycket tunnare. Den är slipad på båda sidor. Så den här har en egg på båda sidorna. I just det här fallet så har den 70% av äggen på ena sidan och en mindre ägg på baksidan. Och då blir det en sorts kompromiss mellan den traditionella Japanese style till då det västerländska. Så det här är två motsvarande knivar i respektive stil, Japanese style och Western style. Usuba och Nakiri. Båda två är grönsaksknivar. De har en lång, rak profil för att träffa så mycket av skärbrädan som möjligt när man hackar grönsaker. Mer traditionella japanska knivar finns det såklart, modeller. Den här modellen, Yanagiba. En slicer, en trancherkniv om man så vill, för sushi, sashimi och så vidare. Återigen ett väldigt tjockt blad och tunn egg med en Shinogi som faller hela vägen till skärpa och ingen slipning i bakstycket på den här kniven. Det är en Yanagiba och den tredje liksom basmodellen i Japanese style är Deba. Deban är ännu tjockare om möjligt och har återigen den enkelslipade eggen som är som en hyvel och ingen slipning på baksidan. De tre knivarna, Deba, Usuba och Yanagiba, är skulle jag säga basmodellerna i det Japanese Style-serien av knivar. Sen så finns det varianter som är specifikt anpassade för olika göremål. Här har vi en Takobiki, fyrkantig i spetsen, en kniv för bläckfisk. Och om jag tar upp den här så är det en Yanagiba fast en Fugohiki. Och den är gjord för Fugo. Så det här är en Yanagiba som är om möjligt ännu tunnare än vad den första Yanagiban som jag höll upp i. Och det är för Fugo, alltså blåsfisk som vi skär så fantastiskt mycket av i Sverige. Men likafullt så har vi en stor selektion av Japanese knife style knivar hos oss. Vi har alla möjliga Usubas i olika storlekar, Debas, alltifrån väldigt små till stora Debas. Och samma sak gäller givetvis Western style knivar. Om man skulle se på en slicer i Western style så har vi den här, en Sujihiki. Det är då motsvarande Western style och Japanese style. Japanese enkelslipad återigen och den här är dubbelslipad. På den här modellen 70% av äggen på ena sidan och 30% på andra sidan. Ja, det var lite kort om Japanese style och Western style knivar från Japanese Knife Company. Ha det gott så länge. Hej!